Hej, Ronja på Naturligtvis Eko här. Här kommer en liten julhälsning från mig. I den här videon så kommer jag ta upp några smått chockerande fakta om årets svenska julhandel. Jag kommer prata lite om hur vår lycka mätbart i kroppen påverkas av shopping. Och jag kommer även ge lite tips på hur vi på ett väldigt enkelt och glädjefyllt sätt kan bidra till en mer grön, klimatsmart, ekologisk, hållbar, medmänsklig och kärleksfull julhandel. Jag hörde precis ett pressmeddelande från Svensk Handel att i år så beräknas svenska folket att sammanlagt spendera cirka 65 miljarder kronor i julhandeln. Med andra ord så kommer den genomsnittliga svenskan att shoppa för 6800 kronor cirka under december månad. Och när jag hörde de här siffrorna så tänkte jag först, oj, behöver vi verkligen så mycket saker? För att fakta är att just nu i dagsläget så spenderar vi ungefär, vi gör av med ungefär 1,5 jordklot per år om man jämför med vad vi tar från jorden och vad jorden har förmåga att ge tillbaka till oss. Och man behöver kanske inte vara speciellt intelligent för att inse att vi kan inte fortsätta hålla på så speciellt länge till om vi vill fortsätta leva på den här planeten. Men det är min tro och min förhoppning att fler och fler börjar inse att vi behöver ta hand om planeten bättre än vad vi gjort hittills. Så att fler och fler börjar handla ekologiskt och rättvismärkt och hållbart på olika sätt. Jag tror också att det är fler och fler som börjar inse att det kanske inte är just fler saker vi behöver för att bli lyckligare i våra liv. Utan vi har det ganska gott materiellt ställt, vi har det mesta vi behöver. Så då blir nästa steg att se hur vi kan skapa mer njutning och lycka och livskvalitet i våra liv. Så att vi börjar istället investera i upplevelser snarare än saker. Det kan vara en konsert, en spa-behandling, en resa någonstans. Jag hörde också en undersökning som nyligen gjordes i USA där man har kollat på hur shopping påverkar våra lyckohormoner i kroppen. Så man gjorde så att man tog ett stort antal människor och gav dem $100 var. Och så fick hälften av människorna gå ut på stan och spendera pengarna på att köpa någonting till sig själva. Och andra hälften fick gå ut och antingen bara ge bort pengarna på ett sätt som kändes meningsfullt för dem eller köpa någonting som de sen gav bort till någon annan. Och därför så mätte man deras nivåer av endorfiner, dopamin, serotonin, oxytocin och andra lyckohormoner som finns i kroppen. Och som väntat så hade de som spenderade pengarna på ett osjälviskt sätt mycket högre lyckohormoner mätbart i kroppen. Så med det här i tanken, både på hållbarheten och att vi blir lyckliga av att ge bort saker, så har jag funderat hur kan jag bidra till det här. Och mitt främsta bidrag till just en hållbar julhandel är den massage som jag ger. Intuitiv aromaoljemassage med fantastiska ekologiska aromaoljor. Och i år så har jag funderat på hur vi kan ta den här osjälviskheten ett steg längre. Hur kan vi dels ge bort en fantastisk massagebehandling till någon vi känner och samtidigt också ge bort någonting vackert och värdefullt till en vän på andra sidan jorden. För det finns ingenting sånt som främlingar, eller hur? Utan bara vänner vi inte har mött än. Så att vad det här innebär i praktiken är att för alla presentkort som säljs på intuitiv aromaoljemassage fram till jul så kommer 20% att gå till någon typ av välgörande ändamål. Så man får alltså då ett presentkort och ett gåvobevis. Presentkortet ser ut så här. Kan ni se det? Där är framsidan och här är insidan, baksidan. Yes. Där, så man får ett presentkort och sen så får man också ett gåvobevis från organisationen i fråga. Så det kan till exempel vara ett vaccinationspaket som räddar livet på barn i Asien, eller så kan det vara att man ger bort en åsna till en familj i Indien så att barnen i familjen kan gå i skolan istället för att behöva bära mat och vatten tungt och långt varje dag. Det kan vara att ge bort ett bevattningssystem som gör det möjligt för småbönder i till exempel Kenya att fortsätta odla även när regnet inte faller. Eller min personliga favorit kanske, att man kan ge bort en ögonoperation som återställer synen hos en blind person i Himalaya. Så ifall det här känns som någonting du skulle vilja ge bort eller kanske önska dig själv, så gör det helt enkelt så att för att beställa så går du igenom listan som du hittar i mejlet. Och du kan också hitta själva mejlet genom att klicka på länken som finns under den här videon. Där så kan du gå igenom listan och se vilka behandlingar som finns, vilken typer av välgörande ändamål som är länkade till varje presentkort.
Och just för det presentkortet som är på 3 stycken 90 minuters massager så finns det 3 olika alternativ du kan välja mellan. Så när du har gjort ditt val så skickar du din beställning, maila den till ronja.naturligtviseko@hotmail.com. Och där skriver du ditt namn, din adress och namnen på dem som du vill ge presentkorten och gåvobevisen till. Och sen så ser du vad den sammanlagda summan blir och sätter in det på bankgirot du hittar längst ner i mejlet. Du kommer då få en bekräftelse om att beställningarna kommer fram, att betalningarna kommer fram. Och sen så tar det några dagar så finns paketet på gåvobeviset och presentkortet redo att hämtas ut på naturligtvis i Eko, Gamla gatan 12A i Örebro. Och för att det här garanterat ska kunna hämtas ut senast ett par dagar innan jul, ifall ni vill ha det garanterat under granen den 24, så skulle jag vilja ha in beställningarna senast torsdagen den 16 december. Och undantaget är i så fall ögonoperationerna som kommer i form av ett e-bevis direkt. Så där är deadline snarare 21 december. Jag kommer naturligtvis fortsätta ta in beställningar fram till jul, för jag tycker att det här är en så bra grej. Men då kanske det får bli en mellandagspresent eller en nyårspresent till någon ni känner istället. Så att ifall det här känns som något ni skulle vilja sprida vidare till fler, så får ni supergärna vidarebefordra det här mejlet. Ge jättegärna folk länken som ni hittar under den här videon. Ni kan också bjuda in folk till Facebook-eventet som ni också hittar en länk till i mejlet och även här under videon. I mejlet finns också dela-knappar för Facebook och Twitter, så ni enkelt bara kan klicka in det till era profiler så det sprids till så många som möjligt så snabbt som möjligt. Och ifall ni tyckte att det här var inspirerande på något vis, ifall det gav er någonting, lämna jättegärna en kommentar nedanför. Också ifall ni kanske själva har något liknande att erbjuda, dela med er av det med. Eller ifall ni bara har andra tips på gröna, hållbara, kärleksfulla, medmänskliga julklappar, så skriv det också, ju mer desto bättre. Så tack så mycket för er tid idag, jag tackar för att ni har tittat på det här. Och jag önskar er en underbar dag, en fridfull jul. Jag ser fram emot att prata med er snart igen. Tack så mycket. Namaste.